Johannes får lyfta emellan, Andreas får ladda om. Det där var ett kvar ifrån. Närmare så. Andreas, ska du försöka igen efter att du är Johannes sen? Det vill vi se. Så nära har det inte varit förut, eller hur Linde? Han har inte varit där förut. Det är ingen annan heller som har varit där, men där i Sverige förut. Då, mina damer och herrar! Uppvuxen i Vimmerby, numera boende i Norrköping, Sveriges nästa stora internationella namn. 23 år gammal, 142 kilo tung.